Om du är kursansvarig för första gången eller om det helt enkelt bara var länge sedan senast så har du kanske en del frågor inför kursstarten. Jag ska göra vad jag kan för att svara på dem. Nya kursytor genereras automatiskt baserat på den information som finns i de studieadministrativa systemen. Du som är kursansvarig får tillgång direkt. På intranätet hittar du uppgifter om vilka veckor som gäller för respektive termin. Välj utbildning och forskning samt Canvas eller använd sökfunktionen. Om du redan har många kursytor på Canvas så kanske inte de nyaste blir synliga på startsidan. Välj i så fall kurser, alla kurser så får du en lista med länkar till alla kursytor som du har tillgång till. Passa gärna på att sätta en stjärna framför de kurser du vill ha på startsidan. I och med att det här är automatiserade processer så går det inte att få kursen tidigare. Lösningen är att du gör en egen kursyta för kursutveckling. Det du bygger i en egen kursyta kan du senare importera i den rätta kursen. Du gör en egen kursyta genom att klicka på knappen för ditt konto och välja Verktyg. Här skriver du namn och kurskod. Det är fiffigt att låta ordet Utveckling vara en del av namnet så att du kan skilja utvecklingskurser från autogenererade kurser. Det är bara kursansvarig och examinator som får tillgång till nya kurser med automatik. Därför bör du börja med att lägga till övriga medverkande lärare och det gör du med funktionen HKR-verktyg. Du kan söka på namn eller på lärarsignatur. När du hämtar material från tidigare kurser är det viktigt att alltid använda Canvas funktioner för att kopiera mellan kurser. Undvik att bara kopiera och klistra in. Det finns ett par olika vägar att gå. En av dem hittar du direkt på startsidan i den nya kursen. Klicka på knappen för att importera befintligt innehåll. Välj att du vill kopiera en Canvas kurs. Sök efter kursen du vill kopiera från. Och nu kommer något viktigt. Bocka för att du vill välja specifikt innehåll. Det går nämligen mycket snabbare att göra flera separata importer än att leta upp och radera material som inte borde ha importerats. Själv brukar jag importera ett par moduler i taget och sedan kontrollera dem innan jag fortsätter. Lycka till som kursansvarig!